på nästa OS! Tornado! En tittarstorm! God dag. Jag heter Standard Hjelm och en av medlemmarna i den sjusitsiga familjen Hjelm. Det är en familj på 12 personer, 7 sittplatser, 1 hus, 2 badrum, 4 mostrar, en hamster, 3 cyklar, en prenumeration på ICA-kuriren, post på vardagar och en parabolantenn. Jag tänkte att ni skulle få träffa min pappa först. Ferro Hjelm heter han och han står där. Han är 47 år och tycker om snus och blondiner, har 43 i skonummer och just nu håller han på att laga sin trumma. För han är nämligen trummis på fritiden i en orkester som heter Lambada 5. Annars jobbar han på kommun som efterkonstruktör, men det spelar ingen roll för han är aldrig där. Ibland är det ryggen, ibland är det knät, men för det mesta är det huvudet. Här står min mamma Rally Hjelm. Hon är bara 43 år och har problem med ena lårmuskeln. Hon tycker om keso och Family Four och har kastat 13 meter i spjut en gång och varit på Kollans ö. Just nu håller hon på att hoppa twist, för det höll hon på med sin ungdom och det var roligt. Så det ska vi barn också hålla på med, tycker hon. Nu går vi in här i hallen. Där står min bror, Hockey Hjelm. Han är 9 år, men ser ut som 36, för han fyller år 4 gånger om året. Han har en ödla som heter Nybro som kan värpa ägg och gå på posten. Men själv står han nästan alltid här i hallen, för han vet varken ut eller in. Här inne i köket står min släkting Morbror Hjelm och slår sönder mat, för han tål inte lagad mat nämligen. Han är Europamästare i badminton och samlar på sugrör. Annars jobbar han som fjärrkontroll på LM Ericsson och på kvällarna tvättar han deg i ett bageri. Han har samma storlek på glasögonfodral som Nana Muscuri och hans stora dröm är att en gång kunna producera egen mjölk. Här inne sitter min syster Epa Hjelm. Hon är 13 år och har just lärt sig att läsa. Hon tycker om kläder och gospel och har lätt för både skratta och svettas. Just nu klipper hon ut Idioter ur Veckorevyn. Imorgon ska hon åka till Finspång med Slungbollsklubben. Och nästa vecka flyttar hon till Egypten för att ta itu med de verkligt stora frågorna. Här borta sitter min andra bror, Fleetwood Hjelm. Han är bara 11 år och redan utbildad tandläkare. Men han har ingen egen praktik utan bara en teori om att man kan spegla sig till vackrare tänder. 2 gånger om året åker han till Grete Sörensson i Köpenhamn som klär av honom naken och håller på lite med honom. Han tycker om trafik och hälsokost och just nu provar han sina bandyrör inför vintersäsongen. Här inne i ett annat rum står min kusin Glas Hjelm. Han är 40 år snart och tycker om kalops och tipsextra. Han har hoppat 4,18 i längd en gång och kan imitera en kemilaboration. Annars jobbar han som pumpvärdaren på en bensinmack. En gång var han i Leningrad och sålde strumpbyxor, men så fick han telefon och blev tvungen att åka hem igen. Han tycker inte om bruna bönor och fusk och har aldrig suttit i fängelse mer än när det har varit absolut nödvändigt. Här borta sitter min svåger Jumbo Hjelm. Han är 38 år och tror på skaldjur. Han var kanotledare en gång, men så sprack hans mjälte och nu importerar han reaplan istället. Han tycker om bowling och insekter och har en stor samling belgiska skyttemedaljer som han skriver upp varje dag i en liten bok. Här borta, här har vi mormor Malaysia Hjelm. Hon är snart 100 år och kan göra öl av fågelfrö, simma under vattnet, ta tid på brottningsmatcher, skriva med blyerts och spilla kaffe utan att svära. Hon tycker om bänkpress och Formel 1 och har haft ett förhållande med Gustav VI Adolf. Just nu fyller hon marshmallows med tabasco för att skoja med släkten lite. Och till våren ska hon trimma pudlar igen som vanligt. Och går vi ut i hallen här igen. Och där möter vi våran inneboende, Domino Hjelm, som är 38 år och har sina rötter i kommunalarbetarrörelsen. Han är barnträdgårdsmästare och tycker mycket om musik och komp. Och han har till och med varit i Dresden en gång med Hallsberg fiolmusikkår. Han är en hejare på röksignaler och kan servera muffins, byta luftfilter och klappa en ko på samma gång. Och går vi ut här igen.
Och där möter ju våran granne också Hjelm, som är 39 år och väldigt förtjust i kontorsmöbler. Han jobbar extra på en vakuumfirma och har läst väldigt mycket bruksanvisningar. Han tycker mycket om väggar och tak och han har en speciell fallenhet för kolsyrad konjak som är hans egen uppfinning och som han gärna bjuder på om man inte passar honom. Ja, själv vet jag alltså standard Hjelm och är son här i huset. Jag blir 28 år nästa år och jobbar som extra lärling i gosskören. Jag tycker om kola och tennis och snart ska jag flytta hemifrån. Och det är därför som jag gör den här lilla filmen nu, som ett litet minne av min familj, nu när jag försvinner ut i livet för att söka lyckan i fjärran land. Hej familjen! Hej standard! Hej! Varje gång du äter får du hål i tänderna, tandsten, tandlossning, dålig andedräkt och talförbud. Detta går inte att göra någonting åt, utan är en process som vi varit tvungna att leva med tills nu. För nu finns Tornado, en helt ny sorts tandkräm som tagits fram av ledande tandläkare. Jag är visserligen ingen ledande tandläkare, men jag har varit hos tandläkaren och jag har varit jätteduktig. Här är mitt tandkort från tredje klass. Hitta. Stjärna, stjärna. Där är också en stjärna. När du borstar tänderna med Tornado tandkräm aktiveras en ny sorts diplomatenzymer som omedelbart sätter sig i förhandlingar med matresterna som ockuperar tänderna och lyckas väldigt, väldigt ofta, helt på fredlig väg, få de illasinnade matresterna att ge upp sin tandockupation och försvinna ner i magen där de hör hemma. Tornado mental. Den diplomatiska tandkrämen. Tornado snabbkräm. Fortare har du aldrig ätit. Gott för barn och brandmän. Ursäkta. Vem skrev Gösta Berlings saga? Selma Lagerlöf. Ja, det är rätt. Ni har vunnit en bok. Tack. Då vill jag veta, vad heter Frälsningsarméns tidning i Sverige? Stridsropet. Ja visst, ni har vunnit en guldklocka. Hur många hjärtan har en bläckfisk? 8. Nej, 3. Aj då. Det var väl synd. Är jag utslagen nu? Nej, men ni går inte vidare till andra omgången. Asså? Men jag får väl en t-shirt för besväret? Självklart. Ursäkta mig, damen. Men vad heter en jorden runt-resenär med ett engelskt uttryck? Ja, det där vet jag ju. Antingen är det Bachelor, eller också är det Globetrotter. Jag säger Globetrotter. Ja, men det är rätt. Ni har vunnit en CD-spelare. Åh, vad roligt. Tack. Ursäkta mig, men jag tänkte höra om ni ville ställa upp i stormästarfrågan eller om ni ville vara i fred. Jag ställer upp. Ja, jag med. Då vill jag veta, ur vilken musikal är följande kända sång hämtad? Tonight, tonight. West Side Story. West Side Story är rätt. Ni har vunnit en weekend hemma hos mig. Välkommen. Åh, tack. God middag. God middag. Ursäkta mig, men var ligger posten? Går det få extra betänketid? Long
som jag är, aldrig jag får någon enda boll under kontroll. Långsam jag är, stickarna som slås fram till mig hinner jag ej. Sedan barndomen har mitt intresse ständigt kretsat kring fotbollens spel. Jag blir alltid som mest i mitt esse när jag i detta spel får ta del. Jag har tränat och dribblat och stoppat. Jag har gråtit när vi kommit sist, men jag når ej det mål som jag hoppats. Ty jag har en helt ohjälplig brist. Långsam jag är, bollarna går jämt till någon snabb motståndargrav. Segerns sötma jag aldrig erfarit. Jag har aldrig hört läktarnas vrål. Och det närmaste mål jag har varit, det är lagledarens klagomål. Du är för långsam. Särskilt minns jag den matchen där Hayden, ja han kallades så, sköt en strut. Men jag hann aldrig ut ur offsiden. I jävla trähatt, du är för jävla långsam. Och jag byttes ut. Långsam jag är, petad jag. Vårat lag, långsam är jag. Långsam jag är, stoppad jag blir varje attack av deras back. Vi står nu här framför ett av konsthistoriens allra märkvärdigaste verk. Det är Cappuccinos Undret, som han målade endast 12 år gammal i klostret Saint Mon. Den här tavlan är ett mönsterexempel på vad vi brukar kalla för nollkolossism. Den är kolossal i sin inre kraft när den talar till oss, till våra sinnen och känslor. Samtidigt ger den ett intryck av att konstnären haft noll koll när han målade den. Denna kombination av till synes aningslöshet och precision var ju just Cappuccinos adelsmärke. Och han är ju inte för inte nollkolossisternas självklara centralgestalt. Men jag tror aldrig han lyckades bättre än just i den här tavlan. Vad gör ni, människa? Oh, förlåt, jag är sjuk. Var inte meningen, jag ska genast. Är ni inte riktig människa? Ser ni inte vad ni gör? Oh, förlåt mig, jag är så förkyld. Jag ska genast torka bort, göra fint igen. Sluta omedelbart, ni fördärvar ju hela tavlan. Hemska människa, den är ju oersättlig. Försvinn härifrån, otäcka sjuka människa. Förlåt mig, jag är så sjuk. Nys inte på mig också. Försvinn, försvinn. Förlåt mig, jag ska gå. Förstörd. Förstörd. Ett av konsthistoriens allra märkvärdigaste verk.
Förstört! Förstört! Han nös sönder den. Hur kunde han, okänsliga människa, komma hit och vara sjuk? Begriper ni inte vad som har hänt? En katastrof! Otäcka, sjuka, vidriga människa. Det är otroligt. Jag råkade slicka på fingrarna. Och då blev jag frisk. Va? Det är ett mirakel. Ett under. Jag var sjuk. Jag var sjuk i 15 år. Och plötsligt blev jag frisk. Av färgen på den här tavlan. Men är ni inte klok? Ni kan väl inte äta färg som medicin? Det här är ett konstmuseum, inget apotek. Försvinn härifrån, otrevliga, vidriga, sjuka människa. Ni har förstört ett av konsthistoriens allra märkvärdigaste verk. Men fattar ni inte? Jag blev frisk. Efter 15 år. Ge mig tavlan. Aldrig i livet. Ja, men den kan hjälpa andra. Den ska restaureras. Nej, ge mig tavlan. Det är museets egendom. Nej, det är Guds redskap. Den tillhör alla människor. Ge honom tavlan. Ge honom tavlan. Ja, jag vill också prova. Det här kan man ju inte hålla på sig. Ta det lugnt. Alla ska få prova. Ställ er i kön allihop. Sen går ni fram en och slickar på tavlan. Pengarna lägger ni i den här skålen. Så står det. Så läggs som jag. Alla ska få prova. För mig som är en sån otroligt lyckad människa kom det som en chock att jag också blev gammal och rynkig. Det trodde jag bara hände andra och inte alls oss som är så lyckade. Jag visste först inte vad jag skulle ta mig till. Flera gånger försökte jag tänka efter vad jag skulle göra. Men eftersom jag bara har brytt mig om mitt utseende i hela mitt liv och aldrig har tänkt efter förut så händer ingenting när jag tänkt efter. Det var först när min väninna kom med den här burken som alltihopa vände. Tornado hudkräm sa hon att den hette. Och det kan man faktiskt se här att den gör om man läser på burken. Den här hudkrämen tycker jag att du ska pröva. För den är inte alls så farlig som andra hudkrämer gärna är. Det är nämligen riktiga vetenskapsmän som har gjort i ordning den här. Och de har till och med provat den på djur och fått fantastiska resultat. Schimpanser blir barn på nytt, råttor och möss stannar i utvecklingen och en avelsdjur på Torra gård utanför Eslöv har fått näringsförbud. Nu ska jag visa hur jag gör när jag använder den här krämen. Den är lätt att smeta in. Den luktar väldigt trevligt och den ger ett otroligt snabbt resultat. Så, nu är det bara att vänta. Varför se äldre ut än du behöver? Tornado hudkräm hjälper dig att hitta ditt rätta jag.
hallå, hallå. God afton. Vad vill ni äta till dessert? Dessert? Nej, äta. Äta? Ja, var vill ni äta den? Var vill vi äta vad? Här förmodar att ni vill äta den, eftersom ni kommit hit. Ja, men vad är det ni vill vi ska äta? Det får ni bestämma själva, helt och hållet. Det lägger mig inte i. Mm, tack. Smakar det maten bra? Va? Nej, men vi har inte fått någon mat än. Igår menar jag, ni åt väl igår? Jo då. Men kan vi få se på... Kocken, naturligtvis. Jag hämtar honom. Nej, menyn menar jag. Hallå? Men vad är det med honom? Varsågoda, så här ser han ut. Ja, tack. Men jag menar att vi ville se på... Korten från invigningen, självklart. Jag ska hämta. Nej, vi vill se på... Några populära bodybuildingpåser. Ja, visst, vad säger som den här? Eller den här? Eller den här? Menyn. Vi vill se på menyn. Åh, varför sa ni inte det med en gång? Ett ögonblick. Här, du kan väl läsa den för dem. Det är vår lilla specialitet. Kocken läser den, han är ju ändå expert. Det var en gång en liten farbror som alltid hade gylfen öppen. En gång blev han bjuden till kungen på middag. Han tog på sig sin allra finaste gåbortskostym och gick. Först mötte han hönan. Hej farbror, vart ska du ta vägen som har så fina kläder på dig och allting, sa hönan. Jag ska gå till kungen på middag, svarade farbror. Men du har ju gylfen öppen, sa hönan. Ja, vadå då, sa farbror, du lägger ju ägg. Det här är inte menyn så pinsamt, det är en sagobok. Den tar vi fram när vi har barngäster. De tycker oftast inte om maten och då får de en saga istället, så fiffigt. Något mer innan vi stänger. Stänger? Vi vill se på menyn. Ja, visst ja. Ett ögonblick. Ursäkta mig, men får kocken sitta här? Han tar som plats i köket. Ja, men ska inte han vara i köket? Han ska väl laga maten? Ja, det kanske han ska. Ett ögonblick ska jag höra efter. Menyn! Hallå! Vi vill se på menyn! Nej, det går bra. Han kan sitta här. De behöver honom inte i köket. Varsågod! Ursäkta oss, men det är ett litet internt skämt som vi brukar köra. Jargongen är sån här. Åh oh, gud, så barnsligt egentligen. Gummi! Vi vill se på menyn. Menyn? Ja visst, självklart. Ni vill inte köpa mina skidor? Det är löparskidor, knappt använda. Det blir ju inte så mycket tid över till skidåkning när man jobbar sena kvällar och så. Och sen har det inte varit snö heller de senaste vintrarna. 500 kronor med pexer, stavar, bindningar. Jag har knappt använt dem. Vi vill se på menyn. Precis vad jag tänkte. Vill ni inte se på menyn, tänkte jag. Självklart, jag ska hämta. Det ska jag göra. Jo då. Här är din mat. Du kan väl äta den nu, men den är varm. Det är personalmaten, den blev färdig precis nu. Menyn! Vi vill se på menyn! Självklart, jag hämtar den. Jo, det gällde underhållningen till kaffet. Det vore bra om du kunde beställa den redan nu så vi kan förbereda. Vi har striptease, trolleri, cykel, rytmisk sportgymnastik, djur, frisör, VM. Vi vill titta på menyn, ingenting annat. Ah, menyn! Certainly! Ett ögonblick! Får vi ett litet leende nu? Så, ja! Varsågod, ett litet minne från besöket. Vi vill se på menyn. Då hämtar jag den. Varför vill han inte visa oss menyn? Åh, oh, en sån natt, en sån underbar natt som vi kan. Likt. Vadå likt? Kalle Anka på julafton, det är många som säger det. Kan vi få se på menyn? Flera mig närstående personer har vi upprepade tillfällen påpekat likheten med Kalle Anka på julafton. Kan vi få se på menyn? Ja, ja, menyn, just det, den kommer. Ska vi gå? Ni har inte fått menyn än. Mina damer och herrar, Mr. Selektion! Mr. Selektion! Får jag fråga en sak?
Självklart. Varför får vi inte se på menyn? Är det någon som har hindrat er? Spela inte idiot nu! Varför får vi inte se på menyn? Jag vet inte vad den är. Hur den ser ut. Vad det är för sorts som gäller just nu. Vet ni inte hur menyn ser ut? Det är som pigg ledning för den här restaurangen och de byter meny hela tiden för att försöka vara lite originella och skilja sig från andra restauranger. Och det är ju ett piffigt grepp i och för sig. Men det är hopplöst att komma ihåg för oss i personalen. Ett tag hade menyn på stolsitsarna så gästerna fick stå upp och läsa den. Ett tag hade vi den på mikrofilm som måste ha speciella glasögon för att se den. Ett tag hade vi den tatuerad på ryggen på personalen. Jag har fortfarande min kvar här. Titta! Men nu kan jag inte komma ihåg hur vi har det just nu, alltså med menyerna. Hur de ser ut just nu. Ni har aldrig tänkt på att skriva ner era maträtter tydligt och klart på ett vanligt vitt papper. Ja, så är det vi har det nu. Ett ögonblick. Varsågoda, att jag kunde glömma det. Jag sa ju ändå när vi började med de här att de kommer att slå. För det här har de ingen annanstans. Ingen säger emot. Höjdpunkten i tv-utbudet är OS. Allt annat är lögn och snobberi. Och du ser ju hur tveklöst symbolen för denna tidskoppsfest förs mot sitt mål. Facklans låga. Löparens blick och steg. Allt är omisskännliga tecken på att en ny tv-höjdpunkt skymtar i fjärran. Så varför misströsta och ge upp nu, när avståndet aldrig varit mindre? Gör inget förhastat. Krossa inte förutsättningarna. Nya euforiska upplevelser väntar om du bara håller ut och inte kapitulerar. Allting måste ha en ände och golven måste ha två. Men tv-tittandet finns det ingen ände på.